Finns det någon enkel förklaring till det som händer här i första 45, Nordin? Ja, att vi slarvar för mycket. Vi gör bort varje mål. Så det är inte mer än så. Vi är pissdåliga allihop. Men borde du inte förklara vad det beror på? Vi pratade om dåligt självförtroende inför matchen. Det är det enda som är. Det är dåligt självförtroende på allihopa. Så är det bara. Underläge 0-4, hur tänker man då när man kliver av och ska gå in och spela en halvlek till? Det finns inget att göra. Fotboll är 90 minuter. Det gäller att springa i 90 minuter och göra jobbet. Så är det för alla. Och så som det är just nu så är säkert jag den sämsta på plan. Och då är det jag som får springa mest. Så är det bara. Du låter förbannad. Ja, det är klart jag är förbannad. Vad är det viktigaste i den andra halvleken, Nordin? Att göra det här som ett lag. Att vi ska våga spela fotboll. Nu är matchen i stort sett förlorad. Man ska väl aldrig ge upp, men det är så det är. Nu får vi stå för varandra här och börja spela fotboll. Visa lite självförtroende. Och det är jag som ska ta fram det. Det är jag som är egentligen mitt fel. Så är det. Tack för att du ändå tog dig tid, Nordin.